Nu tänker inte jag gå längre upp faktiskt. För det första så kommer vi komma tillbaka. Alltså, vi kommer inte komma tillbaka innan det blir mörk, kolsvart. Och det går inte att gå i den här, på det här berget när det är mörknar. För då kommer vi inte se var vi sätter fötterna. Och risken är mycket större att vi ramlar ner och dör utav det. Och det är inte värt. Plus att mitt knähelvete har pajat på något sätt. Jag brukar aldrig göra ont, men nu gör det ont. Men Mikaela Hurtigbullen, hon springer upp och ner här.